Tack, herr ordförande. Jag vill yrka bifall till reservation 7 och motion H128 som handlar om att Skolverket ska få uppdrag att ta fram nationella riktlinjer för att förhindra att barn får tillgång till porr under skoltid. Jag tycker det är en självklarhet att vi ska bifalla den här motionen. Vi har ett ansvar att se till att våra barn är trygga. Vi har genom åren sett till att barn får se och vara mer trygga genom att vi ser till att det finns andra områden. Allt ifrån det att de är små och ska gå över gatan och vi lär dem att titta till vänster, höger, vänster innan de går över. De har cykelhjälm, vi har bilstolar i bilarna. Men helt plötsligt när det gäller porr i skolan, då vill vi inte ha att det ska finnas någonting som kan hjälpa oss att se till att alla barn är trygga. Jag tycker det är konstigt att vi hela tiden lyfter fram att det är svårt och komplext och det är servrar och det är IT-säkerhet. Men det handlar om i motionen är ju att vi vill att Skolverket ska hjälpa till och ta fram nationella riktlinjer. Vi har ett ansvar att se till att alla barn ska vara trygga i skolan och i förskolan. Därför tycker jag att det är en självklarhet att vi yrkar på denna. Tack.